Martin Melin tvingad till operation, nu måste han pausa allt. Martin Melin går runt med ögonlapp. Nu berättar han om anledningen bakom operationen. Nu är jag alltså pirat, skriver han. Martin Melin gjorde comeback i Sveriges riksdag under hösten. Polisen kandiderade då för Liberalerna och hade kriminaliteten högst upp på agendan. Till Dagens Nyheter berättade Martin innan valet att om sina förhoppningar att sitta i riksdagen. Människor sätter inte ett kryss för att jag syns i TV, utan för att de håller med mig. Jag tror att det är rätt ovanligt att kändisar vill kandidera för skojs skull, man måste ju ha något att komma med, sa Martin då. Martin Melin tvingad till operation, bär ögonlapp. Men nu kanske Martin får pausa arbetet ett tag. För på Instagram berättar han om att han tvingats operera ögat. Pirates of the gamla Enskede, till er tjänst, har tillbringat förmiddagen med att operera ögat. De har blåst in någon luft, eller vad det var, jag tog i alla fall gladeligen emot Stesolid när de beskrev hur de skulle gå in i ögat. Men nu är jag alltså pirat för en dag. Han fortsätter med att berätta att han inte kan träna nu på ett tag och att han får grumlig syn i ett par dagar. Lite besviken över att skyddet inte är svart, grumlig syn i 10 dagar, sen blir det bättre. Tyvärr träningsförbud under tiden och får inte köra bil. Och bara sova på vänster sida, men resultatet ska förhoppningsvis bli bättre syn. Det är en korrigering efter linsbyte för 2 år sedan, efterstår. Hänt har sökt Martin Melin.